Christer Björkman, du har varit och hållit en föreläsning på vårmötet. Ja. Hur kommer det sig att du är här i museibranschen? Men det finns ganska många beröringspunkter med Melodifestivalen som företeelse och det som museibranschen gör. Det finns alltså väldigt viktiga frågor vad det gäller jämställdhet, fördomsfrihet, integration som vi jobbar mycket med i vårt program. Utan att skriva någon på näsan så gör vi det. Det är viktiga frågor även för museiverksamheten. Samtiden, alltså att arv, kulturarv kontra nutids- och framåtrörelse. Överhuvudtaget kreativitet är ju nästan kärnvärden i museiverksamheten. Och det är det ju i vårt program också. Det allt handlar om konstnärlighet och kreativitet. Så att jag tycker att det finns väldigt många beröringspunkter. Ja. Hur skulle du göra om du skulle göra tv av, kanske inte vårmötet, men av museiutställningsupplevelser? Skulle det fungera? Kan man göra det? Ja, det tror jag absolut att man kan. Alltså, framförallt att visa utställning på tv går ju alldeles utmärkt. Speciellt för att kunna sprida till de som inte har möjlighet att ta sig till museerna så måste man ju kunna visa det omvänt och nå ut till då tittare som kanske har svårt att ta sig dit, som bor långt ifrån, som inte har möjlighet ekonomiskt att ta sig till de här riktigt fina utställningarna. Det borde absolut kunna gå att dokumentera, tycker jag. Mm. Behövs det mer show inom kulturarvssektorn? Nej, inte nödvändigtvis show, men underhållning. Jag tycker det är en skillnad på det. Jag tycker att man kan åskådliggöra och beskriva alltså utställningar på ett underhållande sätt. Det måste inte vara show. Mm. Men jag tycker absolut att det ska finnas ett mått av underhållning i det. Och sen ska det också finnas ett mått av utbildning i det, tycker jag. Mm. Och ja, det är viktigt att det sätter ett avtryck, alltså att det inte bara är en fest för ögat för stunden, utan du måste få med dig någonting som du får tänka på efteråt. Mm. Det tycker jag är viktigt. Mm. Du berättade lite också om att det ska innehålla flera saker. Tycker du, du frågar dig personligen så här, gillar du mest konstutställningar eller föremålsutställningar? Har du någon sån? Nej, det beror helt och hållet på vad utställningen handlar om. Jag vet att en av de senaste utställningarna jag såg, det var den här en modedesigner Jean-Paul Gaultier hade ju en utställning på Moderna i Stockholm i tidig höst. Och den var ju en fest för ögat. Det var ju otroligt vackert. Men då fanns det också där någonting väldigt, väldigt intressant vad det gäller jämlikhetsdiskussionen, där han alltså har gjort otroligt mycket för kvinnans frigörelse vad det gäller att få klä sig som hon vill, att äga sin kropp, alltså hur han använder sig av kvinnokroppen för att faktiskt alltså feminist skulle jag säga. Det var fascinerande, mycket mycket mer än vad jag trodde att det var. Det fanns en dimension där som jag inte visste om, vilket var häftigt. Är det någonting som du inte har gjort som du vill göra utanför Melodifestivalen eller inom den också? Finns det några tabun och gränser att bryta kvar? Ja, det finns hur mycket som helst. Och det är viktigt att man fortsätter att göra det. Men jag blev lite taggad här idag, måste jag säga. Jag satt och tänkte, museiverksamhet. Inte dumt. Jag blev. Spännande. Men den måste landa ett tag. Jag måste formulera den. Men det kändes verkligen så att, oj, här skulle man kunna vara med. Det skulle vi jättegärna se. Mm. Okej. Du ska vidare. Ja, det ska jag. Okej. Tack så mycket. Tack.